Está, daar heb je A daar, daar heb je G first, dan we haar negatief 4, dan we moeten multiplicera 1. Daar heb je negatief 4 multiplicera met I, daar heb je negatief 4 I. Dan negatief 4 multiplicera met 2 er negatief 8, daar heb je 1. Zo haar we, haar we G, daar heb je 4 I. Har vi negativ 8 plus 1, det är ju negativ 7. Så de är 0. Så har vi negativ 4 i bara kvar. B. Så vi fortsätter med den. B. Så har vi 3 som vi måste multiplicera in. Så har vi 3 multiplicerat med 4i är ju 12i. Sen har vi 3 multiplicerat med negativ 5 är negativ 15. Sen har vi negativ 2 som vi måste multiplicera in. Jag har sagt det många gånger så det är jobbigt nu. Så har vi negativ 2. Multiplicera med 5 är negativ 10. Sen negativ 2 multiplicera med negativ i är positiv 2i. Om vi samlar de som har variabel 2i är därmed 2i. 12i är därmed 2i. Sen med konstanterna 15 subtraherar med 10. Så har vi 14y subtraherar med 25.